Och jobba där nu Petter, håll ner honom. Nacke. Upp och ta hans nacke. Bort hans händer, upp och dra ner honom. Dra ner honom. Klättra med benen Petter, dra ner honom. Så kontrollera hans nacke Petter. Försöka en arm bakom hans huvud och dra ner honom Petter. Ta bort hans händer. Dra ner honom mot dig Petter. Petter, huvudet. Där, så dra ner honom. Ta bort hans händer, jobba bort hans händer också. Jobba bort hans händer. Ner Petter, jobba. Akta dina ben nu. Dra in dina ben Petter. Ut vänsterben Petter. Jobba in. Tryck på hans höfter Petter. Brygga, rulla. Tryck på hans höfter Petter. In med armbågarna. Brygga nu Petter. Brygga. Wow. Och rulla. Hela tiden rör dig. Svara armen. Tryck på höfter och räcka ut. Fortsätt. Tryck. In armen. Håll din arm. Bara försvara. Och rulla över med benet då. Stig över med benet då. Kliv över. Och kliv över. Fortsätt Petter. In med armarna nu. Kliv över. Där, bra. Dra nu in armarna. Bra Petter.